Hallå, hallå! Det är Curse här. Och innan videon börjar så tänkte jag bara ta ett litet moment och tacka för 700 prenumeranter som vi nådde i veckan. Vilket är helt galet. Återigen, börjar bli lite tedious. Men det här har hållit på i över 10 år nu. Över 11 år dessutom. Och det här är också den 800:e videon på Lekane Videos. Så liksom, att den här kanalen fortfarande rullar, det är ganska sjukt liksom. Men jag skulle räkna upp de projekt jag har hållit på med i mer än 10 år. Ja, men det är typ, det är Lekane Videos och så är det skolan. Och skolan är liksom obvious liksom. Så det finns få saker jag har lagt så mycket tid som jag har lagt på det här liksom. Och att det fortsätter rulla, att prenumerationsbasen fortsätter växa, det är nice, det är värt det. Och senaste månaden har det varit ganska få video. Det har inte varit någon video. Så jag hoppas att det ska rätta till sig. Det har varit mycket i skolan, det kommer fortsätta vara mycket i skolan, men förhoppningsvis så ska det kunna bli lite fler videor i alla fall framöver. Så med det sagt så lämnar jag över till vår 800:e video. Det är 56:e avsnittet av CSGO Highlights and Funny Moments. Enjoy! Du, ja, men Spex bara joinar långsammare. Så fort det blir accept så går han ur. Jag har kontroll aldrig dit, därför fan. Ska jag bara allt... Ja, jag vet inte. Allt. Jaha, okej. Okay. Alltså. Men man kan faktiskt ha det och sen söka. Om man vill. Ni vet hur den kan fucka upp. Det är inte bara att två kan få fel färg, utan nej, alla jag... kan ju få fel. Så är det. Så är det. Bara för att man har... Jag kan ju säga att lite av min aggression här var för att det var ett värran game du nekade. Så nu är jag glad igen. Jaha, men du kan ju söka bara Vertigo om du vill. För jag kör gärna. Ja, men man måste, alltså så här va. Yin och Yang liksom, eller Yin och Yang. Det är liksom så här, du måste ha det dåliga för att kunna njuta av det bra. Så är det. Alltså det är så lustigt. Fan, är du religiös nu helt? Nej! Det blir Yin och Yang match här, hör jag. Nej. Det blev det alltså. Hörnen. Åh! Oh! Vad händer? Va? Anka! Jag fattade inte att jag dödade han på defen där, alltså. Jag förstod inte ens det. Han då 74. Sista två är jättelåga. Mm. Ett skott på varje så dör de. Han är där också i ladder. Eller? Nej, det kan jag inte. Han är här. Alltså, du skulle ta kniven där. Han är hyfsat nära honom. Ja, han är i window room. Vi smyger förbi honom. Ja. Alla smyger förbi. Oj. Ja, finne. Massan fick ett köttsår. Nej! Han fick ett köttsår. Och så är vi fram här. Heaven? Va? Heaven. Tack för att ni sa det igen. Oh my god. Minus 54. Han vet att jag är här, så om du pikar så blir det bra.
Oj, han håller inte. Nu håller han. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Coolt. Here goes. Here goes. Det är nog en B-split. Ja. De är långt förbi. Ja. Snyggt. Nice game. Stanna A du, så går jag och sitter. Deploying flashbang. Nice game. Jag är på väg. Grim. Vad händer? Oh, jävlar. Låt dem få ace. Bomber ligger också. Throwing smoke. Stanna A. Bomber ligger precis i smoken bara. Ja. Kan ta den. Alltså, grim! Jag tar inte av. En mid och en boiler. Shirt, shirt, shirt. Var det plantat? Är det plantat här? Standard. Short. Ah, men vad hände? Fy fan vad snyggt! Det där är den sjukaste glitch jag sett! Vad jo! Ska han inga death nu? Nej men jag... Kan han dö? Åh jävlar, nu är det kört. Det var lite problem. Han är ett skott kvar. Han har förmodligen inget kit. Han rör sig. De förlorar det. Det där är jättebra space. Jävla vinner det alltså. Det är helt kul. En CT. AV. Kan inte komma i elevator. Oj! Snygg mål. Va? Åh, vad många där. Håll fast i inget. Nej, åh, jävlar. Där. Nej, jävlar, vad han skött. Åh, nej. Åh, kuken. Vad många det är! Varför lever jag? Du lever! Vad händer? Lever du? Vad händer? Hur? Ja, det var inte med mig. Ska du svänka? Ja, den kostar. Okay. Va? Oj, så där ska det se ut. Som inte... Så där ska det se ut. Jag är den enda som inte... Ja, ah, du spelar ju faktiskt lika bra som jag den matchen, så man kan ju tycka att det borde vara DMV. Inte bättre. Ganska mycket bättre. Nej, vadå? Så, liksom. Två poäng. Det är inte ja, mycket. Det är inte mycket. Bara med en dubbel som man kills då. Två poäng. Två mot lång. Jag kommer med. Enkelt. De jobbar badrum. Badrum. Jag kommer då. Ja, det kommer jag göra. Jag ställer mig på det. Okej. En till lång. Scout. Vi är låga gubbar. De är långt fram nu. Jag släpper. Jag kommer upp helt till med. Ja, ja. Ja, gör det. Bomb här. Gött. Frågan är om vi kan... Taggad side 20. Optimus. Jag är bäst! Vad händer? Han här. Nej, korta. Nu är det monster. Nej, va? Ingen här, Alling. Försök vänta på Alling. Han kommer kort nu. Han är kort. Du kan ta den nere, Hugo. Hugo, han är nere kort alltså. Ja, jag tror... Långt ner kort. Han är mot monster nu. Vi kan typ defa. Ja. Det är bra. Det är så jävla bra. Ja, men det är så jävla bra! Don't even try. Alltså, herregud.
Ha en till. Fin till. Bomb ligger. Åh! Jag söker mot B. Ska jag äga lite CT så hade jag tänkt mig. Jag får ta mid. Gött. Jag söker CT. Ska jag äga lite CT så hade jag tänkt mig. Då plantar jag öppet faktiskt för CT. Ja, gör så. Spela rundan. Vilken konstig runda. Ja, gå. Han är här nu, nära oss. Från ja. Ruins. Nu är jag där han var. Oj, hur känns det? Det känns bra, tack. Vandra i hans fotsteg. Nej. Libban. Planta. Nej. Planta. Ah, han är låg. En kommer kort nog. Oh! Akta bakom. Short. Alltså det här är helt fantastiskt. Ger ut! Oj, oj, oj. Snyggt. Ja. Har P på B. Låg. En A. Nej. 8 HP på B. Han är död. Ja! Ja, det är så. Så ska det se ut! Nej. Det är standard. Bra, bra. Ligger den? Oklart. What? Jag har ingen chans. Aj. Flera eller? Varför gör du så? Ja, minst två. Jag har också eldkoll. Bra, lätt. Vad händer? Jag kommer för att ta vapen. Så vinn. Nu har vi släppt olja. Nej, det var bra. Jag sa du lätt. Okej, okay. Men då smokar jag inte av. Det var svernkul. Men det är köp på denna va? Ja. Trots att bara tre kan köpa fullt. Ja men, vet du vad? En sådan får aldrig gått av för hacker. Har du provat? Av på mitt. Ja det har den faktiskt. Det är det enda vapen som har gått av. Dåligt exempel, men jag förstår poängen. Fler än två. Spice. Bra oh, space. Och du kan vänta tills dina kompisar här. Ja, sista är mid. Du kan deppa. Du kan nog deppa där. Ja, där. Åh, asså, han kommer inte runt det hörnet. Och space. Oh, oh, det där var vackert. Och sight. Strat, där han låg. Oh, Anka, vart är du? Försök, jag ser, jag rullar där. Han är oh, hur lever jag? Oj. Ah, lång. Nej, vad gör jag? Eller banan. Bananisch. Jag har kon. En. Ännu på B. Som en gazell flög här. Man har clear. Jag pushar långt då. Kommer lägga massa nice med honom. B. Nice healing. Ah, de är där. Oj. Var han inom väggen eller? Nej, han hoppade, såg mig och sköt ett skott i... Oj! Oh, du träffade inom väggen. Du träffade inom väggen, tror jag. Nice. En vatten. Oh! Sista vatten. Vatten, vatten. Ni är så bra! Nice. Ni är så jävla deffa. Bra! Deffa. Jättebra. Vattenvack, jättebra.